David Fjäll finns där nere just nu i Vimlet i Malmö tillsammans med en kille som har gjort sin sista allsvenska match i den klubb han älskar över allt annat. Ja, det ställer han alldeles utmärkt, Matte. Daniel Andersson fick hoppa in idag och gjorde sin 460:e match för MFF. Och den här dagen, Daniel, försök att på något sätt sätta ord på den. Ja, det är svårt, kan jag säga. Det var svårt att hålla ihop dem. Det har varit mycket, mycket snack om det här inhoppet. Det är svårt att förbereda sig. Va? Så att, det är mycket känslor som fäller över. Ursäkta. Och nu är du mästare igen. Du fick spela mot Brommapojkarna, fick hoppa in idag. Men framförallt har du varit en tränare i år. Hur har året varit? Det har varit ett underbart år, får man säga. Klart, vi har haft lite svackor mellanåt, men ännu inte sådär speciellt djupa. Vi har haft några dalar, men stora hela, en fantastisk säsong från start till slut, tycker jag. Och framförallt hösten har vi varit urstarka när det verkligen har gällt. Och mot topplagen har vi presterat varje gång, och så vi har inte förlorat med något av topplagen, och det visar en enorm styrka. Och vad säger de publiken här inne som är på stadion? Vad ska man säga? Det är... Grattis. Tack. Tack. Tillbaka till dig, Matte.